bryter omedelbart den här sändningen för ett viktigt meddelande från domaren som lyder så här: tygla gärna fantasin, annars torskar Mats Klarin. Wow. Har vi fler meddelanden av officiell natur? Ja. Att segerbägaren ej du smolke önskar vi dig, käre folke. Men Gunnar, du sitter och skrattar, du rimmar aldrig. Ja, nej, ni kommer med så verkligen snitsiga grejer. Men jag håller mig till siffrorna. Efter 45 omgångar av tänk till 1000 sitter här två av ljusen. De två ljusen är, som var och en har förstått, Folke Nettelblad och Mats Klarin. Folke, har du haft möjlighet att träna någonting sen vi såg sist? Ja, det är väl inte så mycket. Du har lunch, vad heter det, rikskuponger och servetter och busskvitton fulla med konstiga bokstäver. Precis, och siffror. Ja. Oh, allt kortare och kortare pennstumpar. Mats, vad gör man i väntan på att möta Folke Nettelblad? Ja, det har gått åt en massa taxikvittoblock i alla fall. Så ni är i hög form? Ja, det börjar väl bli tajm att ta sig Mats ur skolan här snart. Med en liten klarinettfanfar. E som Erik, R som Rickard, T som Tore, T som Tage, M som Mats, V som Viktor, R som Rolf, L som Leif och J som Johannes. 45 sekunder från nu. Med bara en vokal i bokstavsuppsättningen kan detta inte ha varit särskilt enkelt, Folke. Nej, jag får bara ihop till fyra bokstäver. Mats. Ja, det är samma här. Mm. Vett. Vett. Tröstpris till Mats för vilket ord? Vret, vilket är ett mycket gammalt svenskt ord för äng. Mm. Mm. Ingår i många gatunamn. Mm. Mm. Fyra poäng. Det var en svår omgång. Ska vi se om siffrorna är på sitt snälla eller på sitt krävande humör idag, Gunnar? Ja. Börja med en trea. Tre en gång till. Två. Sju. Nio. 75. Tresiffriga talet är 208. 45 sekunder från nu. Mats, 208. Jag sitter fortfarande här och räknar. Suckar för att utverka lång betänketid godtas inte. Vi får säga att du har... Ja, jag har alltså 206. Ja, Folke? Ja, jag tror väl jag har träffat rätt. Försök. 3 gånger 75. 225. Ja, jag hade också. Minus 9, minus 7. Minus 3. Och då har vi 209. Mm, det är 16, 209. Och så minus den andra trean och plus 2. Ja. Jag hade stannat vid trean där. Jag såg inte tvåan för bara tår. Sju snygga poäng. Ja. För mycket små siffror, Mats, var det så? Mm. Folke tar ledningen med 11 poäng.
Det är bokstäver igen, bokstäver så som till exempel U som Ulf, L som Leif, E som Ernst, T som Torsten, M som Martin, F som Filip, D som Daniel, M som Magnus och E som Evert. 45 sekunder från nu. Folke, servar. Sju. Sju? Jag är tveksam om det går. Har du tveksam? Det är därför du låter lite motspänstig. Mats? Sex. Flummet. Flummet. Jag tycker vi slår upp det faktiskt. Det är ett ord som används lite då och då i svenska språket. Mm. Frågan är om det anses vara lite för... Flummigt. Flummigt. Är inte det de brukar kalla för det, Ulf? Jo, jag brukar råka ut för det, men jag är inte så gammal så att ordet har vunnit burskap i det svenska språket än. Och jag slår vad om att du inte vet vad. Flum vardagligt. Men det står här. Det blir poäng. Mm. 7 poäng till Folke som ger honom sammanlagt 18 poäng. 0 poäng än så länge för Mats. Nya bokstäver. A som Adam. S som Sven. T som Tore. G som Gösta. Ö som Östen. L som Leif. B som Bengt, A som Arne och H som Harald. Betänketid från nu. Mats, hur många bokstäver har du kommit fram till? Ja, vi kan säga 7 då. Folke? 6. Då är det Mats som försöker. Mm, jag tog ett godkänt ord och la på en bokstav som kanske gör det felaktigt. Men vi chansar. Jag tog först ordet höllast och sen så kan man ju lägga på ett A så har man ett verb. Höllassa? Höllasta. Höllasta. Annars så har jag 6 alltså på höllast. Förlåt, sa du hö eller hög? Nej, hö. Hö. Höllasta. Ja, höllast är lika bra som höllass i och för sig. Va? Sen är det bara frågan om man kan göra ett verb av det. Annars han ställer till det för den här Mats. Han är alltid, jag sitter och väntar med spänning tveksam på vad du tänker bestämma. Jag tänker nog underkänna det. Och gå till Folke. Halast. Halast. Jag just nu tänker på vad då för last. Nej, men nej, den godkänner vi. Ja. Är det 6 poäng det? Kan man säga så att man lastar hö, man höglastar inte, eller hölastar inte. Nej. Nej. Men vi har ett lysande förslag, hoppas jag, från publiken. Varsågod. Jag vet inte om det är så lysande, men en höstbal i alla fall. Höstbal. Och vi har där bortifrån ett förslag till. Ja, ölhalsat. Mm. Är det? Ah, jag är inne på höllastat. Nu tycker jag det här. Ja. Fantasifullheten hos publiken är imponerande. 24 poäng till Folke och en envis nolla i protokollet än så länge för Mats som alltid satsar så friskt och ibland lyckas dupera domaren med sin obändiga charm och ibland inte lyckas. Gunnar. Vi börjar med 4. 100. 8. 6. 2.
5. Tresiffriga talet är 127. Tänk till från nu. Det är 127, Folke. Klarar du det? Ja, det var väl inte allt för svårt den här gången. Starta lämpligt. Vi ska för säkerhets skull höra Mats. Ja. Det kan ju hända att man snubblar på de små siffrorna. Varsågod, Folke. Starta med de 100 och lägger till 25. Förlåt. Jag har läst ihop tvåan och femman som 25. Ja. Ja, det går inte så bra. Nej, det går inte så bra. Vilken tur för Mats att du i alla fall sa att du hade kommit upp till 127. Vi får se om du har gjort det. 2 gånger 8 är 16. Plus 100. 116. Plus 5 plus 6. Vad står det efter 116? Plus? Plus 5 plus 6. Plus 5 plus 6. Oj, det var jäktar också. Det var så enkelt så... 227. Gunnar skriver som en sportfiskare. Det ska vara 127. Och ställningen inför den avslutande omgången är den att Folke har 24 poäng och Mats har 7 poäng. Och det kan alltså bli vår regel sista chansen som avgör att Mats hittar ordet på 9 bokstäver och att Folke inte gör det. Här kommer bokstäverna. T som Tore. U som Urban. N som Nils. A som Adam. S som Svea, M som Mats, I som Inga, L som Lisa och S som Stina. 45 sekunder från nu. Vi är ledande Folke första chansen. Ja, jag har 9. Du har 9 och Mats, tänk om du också 9 vad du kommer att vara besviken. Jag är besviken redan. Du har inte 9. Nej. Släpp loss Folke. Ja. Simultans. Simultans. Genitiv och simultan. Ja. Ja, det där är det med genitiv av ett adjektiv och det tror jag nog vi får underkänna dessvärre Folke. Mats. Ja, jag hade inte 9, jag hade 8 simulant. Simulant, nära nog, det blir 8 poäng till Mats. Mm. Och då blir slutställningen att Folke fick ihop 24 poäng, Mats fick ihop 15 poäng. Mats, vi har glatt oss mycket åt alla dina uppfinningsrika ord och du har gett oss många glada skratt. Tack för din medverkan. Folke, vi ska ge dig nya motståndare nästa gång i Tänk till 1000. Tack ska du ha. Ja, Folke A. Nettelblad går alltså vidare och honom får vi möta i utslagningsfinalen imorgon den 7 april klockan 20.45. Här är nu en repris från gårdagen av det femte avsnittet i serien Vem vet?
datorn som kristallkula. Det handlar om vad som händer med vårt kärnkraftsavfall om 1000 år. Det försöker forskarna nu räkna ut med datorernas hjälp.